Ja, idag har vi den 28 april. Klockan är ungefär 17 på eftermiddagen. Det är vackert väder, det har varit 16 grader idag och även nere i 13 nu. Blåser ganska hårt från sydost. Och dagens cykelfilm, den börjar vi här nedanför Albrunna på västra sidan av södra Öland. Av en viss anledning. Sen ska vi tuta vidare ner mot Ottenby. Och så ska vi upp den östra sidan där. Och det kommer handla lite grann om cykelleder, vägeländen och vindkraft idag. Och politisk förlamning. Men det ingår nästan alltid i mina produktioner. Nåväl, vi ska alltså börja här från Albrunna och snart så kommer vi till en liten del av cykelleden här som jag vill att du ska bli uppmärksam på. Ja, vi är alltså nedanför Albrunna på Sydölands västra sida. Och du skymtar Kalmarsund ut till höger hela tiden. Här går ju en fantastiskt fin cykelled mellan Degerhamn, Södra Möckleby kan man säga, och Grönhögen. Den anlades uppe på de rör man la ner här för ganska precis 10 år sedan. Och det jag blir så förbannad på, det är såna här detaljer som att en 60 meter lång sträcka här nu kommer att vara belagd med elakt vast grus och har legat så i, ja, vad blir det, 10 års tid alltså. När den här cykelleden är så pass fin i hela sin längd så kunde man ju kosta på lite asfalt. Du ska snart få se den. Här till vänster så har man skurit bort asfalt en gång i världen. Här blev cykelleden för bred. Så att då la man ner en massa arbete på att skära bort. Ja, det är sant. Man ser ut med leden här att vägen ser lite annorlunda ut. Här börjar nu det här förbannade eländet. Med vast äckligt grus. Och det finns ju faktiskt de som cyklar med racercyklar här mellan Grönhögen och Södra Möckleby. Och det går ju alldeles utmärkt så länge det är asfalt. Men så kommer det här äckliga helt plötsligt. Och då kan det vara kört. Jag har själv fått 2 punkteringar i en närliggande backe här när de la på ett fullständigt vansinnigt grus med sylvassa, rakbladsvassa kanter på en cykelled. Ja, du hör själv. Det är något som fattas där uppe. Det var 60 meter ungefär. Och sen är det väl 40 meter här, 50 kanske. Och så är det väl ungefär 60 meter här också, 70 kanske. Titta, stora knotor och vassa. Så här får man be en stilla bön om att däcken ska hålla. Och jag tycker det är så snålt, alltså det är 1,3 mil mellan Södra Möckleby och, där har du en hare, Södra Möckleby och Grönhögen. Och så kan de inte fixa de här 120 meterna. Man blir ju förbannad helt enkelt. Och då ska du veta att de körde ett projekt här för några år sedan. Kraftsamling Sydöland. Ja.
Vad de gjorde, det vet i hockeyn, och det vet väl ingen nu levande heller. Men det kostade naturligtvis en massa miljoner. Eller pengar åtminstone. Jag kommer inte ihåg hur mycket, men det var projektledare och det var ditten och det var datten och det var visioner. Men jag håller mig till det vardagliga, till det pragmatiska, till det jag ser. Och inte det vad politiker drömmer om. Och då tycker jag det är väldigt synd att den här riktigt fina cykelleden mellan Södra Möckleby och Grönhögen ska ha de här steniga, vassa, läskiga, låt säga 120 meter beläggning. Det kunde man faktiskt ta och fixa, tycker jag. Om man nu har något sinne för att locka turister och framförallt cyklister då. Ja, det var en detalj. Nu stänger jag av kameran ett tag och så återkommer jag till en annan mycket het fråga idag. Och då handlar det om vindkraft. Som det råder nästan krigiska åsikter om. Men mer om det om en liten, liten stund. Ja, vi är fortfarande på sydvästra sidan av Öland. Vi har kommit till Kristinelund. Och här står idag 5 stycken vindsnurror. De är 45 meter höga. Nu finns det förslag på att ta ner dem och sätta upp 3 stycken begagnade snurror som är 110 meter höga. Alltså mer än dubbelt så höga som de här. Och det är en massa protester förstås i vanlig ordning. Jag tror att vindkraften i framtiden kommer att möta enorma problem. För många människor har fått nog. Och dessutom så visar ju en stor undersökning som jag läste för något, ett kvartal sedan, att många vindkraftsbolag kommer att gå i KK. Lönsamheten är i botten. Blåser det hårt som idag till exempel, då är ju priserna låga. Så det blir väldigt små inkomster. Och blåser det inte alls, då blir inga som helst inkomster. Så det är nästan lite tragikomiskt. Ja, frågan är ju hur mycket vindkraft vårt system tål. Alltså den här balansen rubbas ju mer och mer då vindkraften ökar. Och den har ju också visat sig vara inte alls så miljövänlig som man tidigare trodde. Nåväl, vi lämnar detta problem och om en liten stund så passerar vi ett annat problem som nu är historia men som har kostat många, många, många kronor rätt ut i havet. Ja, vi är kvar på cykelleden mot Grönhögen och vi närmar oss slutet av leden. Och slutet är ganska roligt, det är typiskt öländskt kan man väl säga. Det bara är ett slut utan förklaringar, ingen fortsättning, ingen information. Utan här kommer man och cyklar och tror att ja, men det här verkar bra. Och så landar man i ett stort frågetecken om 250 meter. Ja, det blåser duktigt nu. Det blåser nog 10 meter per sekund mot nu. Så det är jobbigt att cykla.
Ja, enligt kartorna så tror man ju, eller får man ju informationen att det är cykelled ända ner till Ottenby. Men kiva man bedrar sig. Så att efter kurvan här så är cykelleden som bortblåst. Åtminstone i verkligheten. Här. Men så står det då en liten skylt där. Ölandsleden. Till vänster. Och då tar man vänster förstås, lydig som man är. Och då fortsätter cykelleden här. Ölandsleden står det till höger. Så att det här, det är en cykelled. Ja, så går det till på Öland. Visst är det fantastiskt. Men nu ska vi inte gråta ner oss i det. Utan nu ska vi ta vägen ner här till hamnen. Och titta på ett annat fiasko som kommunen har åstadkommit. Det är en väldigt fin hamn här nere. Och du har väl hört det gamla talesättet att kasta pengarna i sjön. Här på södra Öland kastar man pengarna i havet. Och det ska du snart få se hur det går till. Ja, jag ber om ursäkt för om vinden slår igenom då och då. Det finns inga sätt att skydda sig mot så här stark vind för att få ett perfekt ljud. Ja, det är alltså söndag idag, 28 april 2024. Där kom hamnkaptenen i sin gamla Volvo. Och nu är vi alltså framme i hamnen i Grönhögen. Och här kostade man på en muddring av hamnen, för den var skvalpig. Båtägarna klagade över att det skvalpade och skavde här inne. Och då muddrade man. Och enligt den hamnchef som vi mötte alldeles nyss så har effekten blivit väldigt liten till det bättre. Och det roliga var att det gick en pir ut förr i världen. Du ser den rakt fram där. Den går i stort sett hitåt. Och av någon anledning så tog man bort den någon gång för länge sedan. Men när man nu muddrade här för några år sedan så la man dit den igen. Visst är det härligt. Men som sagt då, hamnen är bara lite mindre skvalpig idag. Och det fascinerande, det måste ni veta mer om. Det är ju hur man behandlade det material som man fick upp här. Det vet ju alla att det innehåller massa gifter och elände.
Det körde man upp här och la i en bassäng som man byggde, en stor, stor bassäng. Och där skulle det ligga och rinna av. Jag har än idag inte fattat riktigt hur man tänkte, och jag tvivlar på att de vet själva hur de har tänkt. I alla fall, det blev liggande där i många år. Och det var mycket elände. Det var anställda på kommunen som stack hål i botten på bassängen för att vattnet skulle rinna ut. Men det som rann ut, det var pengar. Pengar, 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 pengar. Och snart så presenterar jag på min blogg på kronan när hur mycket som har läckt ut i intet. Ja, det låter hemskt. Och det är det också. Det är politik. Vi är snart framme vid denna skandalösa bassäng. Och efter den så ska vi besöka en skandalös vägstump. Ja, stump och stump. Den är flera kilometer lång. Och den är inte rolig. Och då ska ni få läsa en text ur en tidning som jag tror att ni kommer att få greppa efter luktsaltet. Så håll i er. Vi är snart där. Ja, vi är kvar i södra Grönhögen. Och nu tittar vi ut över det ställe där den här omtalade bassängen låg med muddermassa från hamnen. Idag ser det platt och fint ut här. Men man kan ju undra vad som ligger i jorden här av gifter och grejer. Nåväl. Här låg dessa massor år efter år efter år och kostade stålar. Och snart så kan du läsa på bloggen om hur mycket stålar som den här fullständigt befängda idén har gjort slut på. Pengar som runnit ut i havet. Jag lägger också in några länkar så du kan se hur bassängen såg ut när den var i sitt esse, så att säga. Och ja, jag tror jag har skrivit en 20-30 inlägg om det här eländet. Nåväl, nu ska vi fortsätta på den här knaggliga och dåliga vägen ner till en by som heter Näsby. Och där blir vägen plötsligt oerhört fin. Jag misstänker att det bor folk från Trafikverket i byn. För när byn upphör sen, 2 eller 3 kilometer senare, då blir vägen fruktansvärt dålig. Det blir rena kostigen. Så att håll i dig och häng med. Ja, här går vägen ner till Långe Jan. Och här blir vägen ännu sämre. Vilket kommer att kännas när man cyklar. Det är rena tvättbrädan. Plomberna hoppar ur och glasögonen spricker. Så att det är hårda bud. Och det skakar så in i helsike så att det gör nästan ont i baken alltså. Nu är ju kameran så utrustad att den stabiliserar skakningar. Så egentligen skulle jag stänga av stabiliseringsfunktionen för att visa hur det hoppar och skakar här. Men jag har inte tid med det nu. Så vi fortsätter så här. Vi får stå ut. Det är väldigt hård motvind nu. Så jag ber om ursäkt för ett dåligt ljud. Ja, då ska vi se om kungen är hemma. Det är hans kåk som ligger på höger sida där framme.
Och han och Silvia är väl här ibland när det är jakt, när det är hjortjakt och fasanjakt och allt vad det är. Ja, där ser jag dem. Där står kungen. Han står och jonkar med en fotboll och Silvia sitter och... Ja, vad gör hon? Sitter och spelar på någon liten... På någon liten laptop, va? Såg ni? Ja. Nu närmar vi oss Ås. Och där borta ligger kyrkan i Ås. Och snart blir vägen ännu sämre. Det blir rena sjögången. Men jag återkommer. Nu kommer vi in i den lilla byn Ås. Och vägen har varit bedrövlig. Den här beläggningen är nog importerad från Kuba skulle jag tro. Den har blåst bort. Så att... Vibrationerna har gjort att jag tappar en backspegel och pakethållaren flög all världens väg. 8 plomber har ramlat ur. Ja. Det kan vara värre. Men södra Öland är kontrasternas värld. Från denna bedrövliga väg ska vi nu in på... Ja, den kanske bästa väg jag någonsin har cyklat på. Den som går genom den lilla byn Näsby som ligger här framme. Och den är 2-3 kilometer lång. Och genom hela den då så går en underbar väg. Som också är cykelled. Ja, här skakar alltså betänkligt. Det skakar så man får såna här vibrationsskador i händerna. Med nervsmärtor på nätterna och ja, de blir säkert kroniska. Oj. Ja, det är synd att det inte syns hur gropig och dålig vägen är. Den måste upplevas på en hård cykelsadel. För då vill man be om nåd. Men nåd gives icke här. Och nu är vi inne i Näsby snart. Och då har man plötsligt köpt material till vägen på något professionellt ställe. För här börjar det. Här. Åh, vad skönt. Det är som om cykeln går fram av sig själv, dragen av en osynlig ande. Oj, nu blev jag nästan religiös också. Ja, det är fantastiskt. Åh, gud vad skönt. Oj. Och som sagt var, logiken i att ha fin vägbeläggning genom en liten by, den förstår inte jag. Det måste bero på att någon på Vägverket bor här. Tjenare. Tjena. Och därför vill ha en bra väg genom byn. Ja, så måste det vara. Det finns inga andra skäl. Logiken säger ju att den fina kvaliteten skulle ju ligga utom byn där farterna är mycket högre. Ja, som du ser så börjar det bli lite vårligt. Det börjar slå ut lite blad på buskarna och blommor finns det i överflöd redan. Fåglarna har, ja... De har väl kvicknat till liv på senaste tiden tycker jag. Det har varit lite trögt. Men
Yes, och vad heter de där stora? Tranar. Traner. De har ju kommit för länge sedan. Men jag är inte så hemma på fåglar. Så att jag ska vara försiktig med uppgifter om dem. För här finns det verkligen proffs som vet allt om dessa pippidjur. Ja, känner du hur skönt det är att cykla på den här vägen? Jag hoppas du känner det. Det är precis som en som ett balsalsgolv. Jag förstår inte hur man kan göra så fin väg. Men det går alltså, bara man vill. Och så kan man göra riktigt usel väg, bara man vill. Och vitsen med den här lilla filmen, det är att för en gångs skull cykla cykelleden på östra sidan här. Man har gjort en liten snutt där. Och den brukar jag aldrig använda. Jag cyklar alltid på vägen här. 925 heter den väl. Men det kan vara bra att känna till cykelleden under sommaren när trafiken är mycket, mycket, mycket mer intensiv än nu. Som du märker så är den ju nästan noll här nu. Så därför ska vi snart ta av från 925 och in på cykelleden. Dels för att du ska veta var den går så du kan använda den sommartid. Och dels för att vi ska slippa den allra sämsta sträckan. Nämligen mellan Enetri och Gräsgård. Där har man lagt ny beläggning för bara någon månad sedan eller två. Och det är total fiasko. Folk har fått stenskott i ansiktet och nästan i ögonen. Och ja, det är rent bedrövligt. Och ja, jag har bloggat om det och tidningarna har haft det och sådär. Men det händer ju ingenting. Så att det är bedrövligt. Men ännu så länge så cyklar vi på den här makalöst fina asfalten. Nu närmar vi oss norra delen av Näsby. Och där börjar det här fruktansvärda eländet igen. Men vi ska alltså undvika det genom att cykla på cykelleden. Solen värmer fortfarande en aning. Där borta ser du havet. Det är åt öster alltså. Vi är på östra sidan nu av södra Öland. Hej, hej. Ja, här är en liten varningsskylt som varnar för kanske Ölands sämsta vägsträcka. Oj, oj, nu börjar det igen. Har man gjort för ont? Oh. Ja, det här måste vi undvika i den utsträckning som det går. Och för en gångs skull så heter räddningen cykelleden. Kommer om en... ja, en knapp kilometer. Så håll ut.
Jag vet inte om du hör hur det skakar. Hela hojen vibrerar, vet du, så att man domnar i händerna på bara, efter bara en minut. Och om man åstadkommer en sån här väg då, ja, jag vet inte vad man ska säga. Då ska man ju inte hålla på med vägar. Då ska man ju göra något helt annat. Bli kontorist eller stå i kiosk eller kanske vara badmästare på någon, i något badhus. Man ska ju absolut inte få fortsätta som vägkonstruktör. Men det får de tydligen. Nu står det där att det kommer en cykelled. Och det tackar vi för. För en gångs skull ska jag cykla på cykelleden här. För att visa dig hur du ska komma undan den här bedrövliga vägen och den allt hårdare trafiken nu som blir framåt sommaren. Så här är beläggningen ganska bra, åtminstone till en början. Den blir sämre sen. Här framme ska vi korsa vägen som går ner till Kärra. En liten by som Gud har glömt bort. Jag gjorde en liten film om den förresten för några år sedan. Och om jag hittar den ska jag länka den i blogginlägget. Här blir leden mycket sämre. Här är asfalt inköpt från Kuba igen. Det är små kullar hela tiden. Så hela cykeln skakar. Men vägen som går parallellt med den här nu är ju ännu sämre. Om nu det är någon tröst. Nu ska vi även några färister här. Skakar betänkligt här. Förstår inte vad de har lagt. Alltså är det små... Det är så små puckar som är utbredda över hela leden. Eller om det är stora asfaltkoker. Förstår inte hur de har burits åt. Alltså. Och hur kan man lägga så fin led på västra sidan mellan Södra Möckleby och Grönhögen när det blir så här mycket sämre på östra sidan? Är det gamla vanliga det att ja, det är inte så noga på östra sidan? Ja, fan vet. När jag snart måste byta batterier i kameran. Då ska jag läsa några meningar ur Ölandsbladet. Där Peter Boström skriver om hur Mörby långa kommun missar 100 miljoner spänn i vägbidrag eller i vägpengar.
Det är fascinerande läsning som, om det är sant, borde rendera ja, hela kommunfullmäktige till bye bye, avsked. Silkesnöre direkt. Ja, jag återkommer alltså till hans ledare om en liten stund. Jävlar vad det hoppar och skakar. Ja, det är en härlig kväll. Synd bara att det blåser lite för mycket. Jag tippar att det är en 10 grader fortfarande. Det har ju varit så under alla tider att cyklisterna, det är ju en, ja, en kategori som det inte är så noga med vad man gör för dem. Åtminstone i Sverige. Det är skitsamma om det är gupp i väg eller om det är dålig beläggning eller om cykelleden upphör utan vidare information. Eller. Det spelar ingen roll. Men bilismen, den vårdar man. Oj, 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 oj. Den ska ha det allra bästa i alla sammanhang. Det där börjar nog att ändra karaktär i Sverige. För det har det gjort sedan länge i andra länder. Man har ju en helt annan inställning i andra länder än i Sverige. Där man verkligen månar om cyklisterna. Och inser att de är viktiga på många sätt. Inte minst då för miljöns skull. Därför menar jag är det så oerhört viktigt att en kommun som Mörbylånga kommun på södra Öland sköter sina cykelvägar. Inte kommer med massa bluff, information, skönmålning, utan står för det de gör och satsar det som går att satsa. Öland skulle ju ha mycket större cykelturism än den har idag om det här projektet exempelvis hade skötts professionellt, inte av ett gäng glada amatörer som får en massa miljoner i hand att köpa in en massa jävla dålig asfalt för. Nej. Nu ska vi över vägen som går ner från östra sidan och ner till Grönhögen. Och jag ska ta och passa på att stanna här och byta batteri faktiskt. Och så ska jag läsa det där ur Ölandsbladet. Så här vackert är det nu på kvällen 28 april 2024. Och vi tittar här åt öster och här går alltså vägen till Grönhögen, alltså rakt över Öland, fast den går snett, om du förstår vad jag menar. Och här tänkte jag passa på att läsa alltså ur
Ölandsbladet. Det är Peter Boström som skriver i en ledare. Mörbylånga kommun var med i regionens trafikplan 2018-2029 om att trafiksäkra väg 136, där projektsumman var svindlande 375 miljoner kronor. Men Mörbylånga kommun kom aldrig med någon avsiktsförklaring varför regionen och Trafikverket tröttnade och i maj 2021 helt enkelt strök Mörbylånga. Över 100 miljoner gick därför till andra trafikprojekt i länet. Fruktansvärt pinsamt för Mörbylånga kommun och bedrövligt för alla öländska trafikanter. 3 år av total tystnad i trafiksäkerhetsfrågan har följt. Skriver alltså Peter Boström i Ölandsbladet. Och jag upprepar, är detta sant så bör alla i kommunfullmäktige entledigas med omedelbar verkan och nytt folk tas in i både politiken och i Trafikverket. Så, nu ska vi fortsätta. Och vinden tycker jag har mojnat nu. Det var väldigt synd, för jag hade räknat med medvind på slutet. Så nu ska vi köra bara 100 meter på den här vägen och så ska vi ta vänster och fortsätta mot i första hand Gräsgård och i andra hand Solberga. Och där är dagens cykeltur slut. Nej då, det blåser rätt duktigt fortfarande, känner jag. Jag brukar alltså inte cykla på den här leden eftersom den är, ja, det är bedrövlig beläggning. Och då är i vanliga fall väg 925 bättre. Innan de nu gjorde en ny beläggning som blev rena katastrofen. Så det är därför jag cyklar här nu. Det kan ju vara kul att få se något nytt. Även för mig. Det var nog ett år sedan jag cyklade här nu. Men jag vet inte. Just här är väl inte så mycket att se. Det är platt och en mur och så enorma åkrar bara.
tar vi vänster här. Och här är inga räcken, så det gäller att inte köra ner i bäcken där och slå ihjäl sig och drunkna. Det där har jag gjort några filmer om för flera år sedan. Om fullständigt livsfarliga små broar över djupa diken med stenar i botten. Så om man kör ner där så är det färdigt. Och för att återkomma till det här jämförelsen mellan bilism och cykeltrafik, så skulle det aldrig få förekomma för bilister att man bygger en bro över någonting utan något som helst räcke, utan information om att räcke saknas. Tvärtom, säkerheten själv så fort det är en bil inblandad. Men en cyklist, spelar ingen roll. Man måste ju ha så mycket fantasi när man konstruerar vägar och broar och så, att man inser att folk kan cykla utan lyse när det är kolsvart. Folk kan cykla på fyllan. Och folk kan se dåligt och helt enkelt köra av en bro ner i diket, slås medvetslösa och drunkna i vattnet där. Men vissa kan inte tänka så långt, och det är synd. Ja, som sagt, det är inget vidare intressant landskap här. Här är en hare igen. Som springer för glatta livet. Klockan är nu precis 18 på kvällen. Och solen står fortfarande ganska högt, ser jag. Oj, vad det skakar här. Och att det skakar här, det beror inte på jord och gödsel som ligger här på leden, utan det är den gropiga asfalten. Bönderna måste ju få köra här med sina transporter, så det är ingenting att klaga på. Men dåliga cykelleder och dåliga vägar, det ska man klaga på.
något som man heller inte har förstått här inom turistnäringen, det är informationen längs cykelleder. Här finns inte en enda avståndsuppgift någonstans. Det är inga pilar som pekar mot Färjestaden eller Ottenby, utan det är bara noll information. Jag minns när jag cyklade på Bornholm, det var pilar och skyltar överallt. Informationen 100 meter nära, alltså hur långt det var dit och dit och till olika byar och städer. Även sådana som låg väldigt långt bort. Här står ingenting någonstans. Bara de här små gula skyltarna i Ölandsleden. Som, ja, de är jävligt svåra att helt enkelt upptäcka. Då står det bara en pil. Man vet inte vart leder den då. Till Hällskotta eller till Tjuttaheiti. Och då är man så där naiv så man säger, ja men det förstår väl alla att den här pilen här pekar åt Färjestaden till exempel. Ja, det är klart man förstår om man är född på Öland och har bott där hela sitt liv. Men kommer man från södra Frankrike och inte kan ett ord svenska och inte ens vet var Sverige ligger och ger sig ut och cykla här. Titta, nu kommer en sån där utan, titta här. Inga räcken och det är säkert 4 meter ner till stenbumlingarna där. Som man slås medvetslös av. Eller ja, man slås väl ihjäl med en gång kanske. Men gör man inte det så drunknar man i bottenvattnet där. Så det går jättefint att ha det så. Likaså på andra sidan. Ja. Som sagt va, det är skiten samma om det kör en cyklist och omkommer där. Vad begär du pöjk? Ska vi börja bry oss om cyklister nu också? Räcker det inte med bilisterna? Ja, så är det. Jo, vad var jag? Jo, om information ja. Som sagt va, är man född på Öland så vet man ju allting. Men kommer man från den lilla byn Kapurund i Sudan och ska cykla här. Då vet man ingenting. Då vet man inte vad som är norr. Man vet inte vad som är söder. Man vet knappt vad man heter. Men det kan inte de här turistjepparna som står och slänger ur sig samma svador år efter år begripa. Och att offra några tusenlappar på några skyltar, det är alldeles för mycket begärt. Nu är det motvind igen så nu håller jag tyst.
Här har jag för mig att man ska ta vänster. Ja, där sitter en sån där liten skylt, ja, Ölandsleden, men den pekar bara mot ett frågetecken. Man vet inte vart. Men, vi följer pilen. Oj, här blir det dåligt. Oh, vad har de lagt på här nu då? Nej, men dra på Triss. Vad i helvete håller de på med? Makadam, vet du. Ja, de är ju amatörer. Ända in i benmärgen. Åh. Ja, jag kan garantera som exempel att så här skulle det aldrig kunna se ut på Bornholm. Där man har förstått det här med cyklisterna och vad de vill ha och hur man kan locka cyklister till en ö. Det skulle aldrig se ut så här. Jo, för skämt ju. Vad i helvete håller man på med? Jag blev det bättre, gucken. Ja, och så är det ju med cykelleder på Öland. Det går bilar där också. Ja, det är roligt. Ja, jag hann inte säga det, men hade vi cyklat rakt fram där för 100 meter sedan, då hade vi kommit ner till Gräsgårdshamn. Men nu fortsätter vi mot Solberga. Och där är den här lilla turen slut. Och när vi svänger vänster här framme, då tror jag vi får en 2 kilometer raksträcka med 100% medvind. Det ser jag fram emot. Så ja, det blir omedelbart tyst och skönt. Besvärlig motsol för kameran bara, men det är inte mycket att göra åt det. Jag kan inte flytta på solen. Inte heller på cykelleden. Även om jag skulle vilja det.
Jag skulle vilja dra den här cykelleden på helt andra ställen. Men det är en annan femma det. Ja, här hackade det till lite för batteriet tog slut. Batterierna uppför sig väldigt konstigt i GoPro. Ibland räcker de nästan en timme och ibland bara 10 minuter trots att de är fulladdade och visar full laddning. Men så är det. Nu är det bara några kilometer kvar till Solberga. Sen ska vi ta 90 grader till höger och det är spurtsträckan det. En dryg kilometer skulle jag tro att den är. Och under den så kan vi väl reflektera över vad vi har varit med om under den här lilla turen. Man glömmer ju så snabbt. Men jag minns att vi började på västra sidan, Jarlbrunna. För att visa det sämsta partiet av cykelleden på hela södra Öland. Och sen så kom vi till Grönhögen. Där cykelleden upplöses i atomer helt plötsligt framför våra ögon. Vi var ner till hamnen och tittade där de har muddrat. Och där det trots det inte har blivit särskilt mycket angenämare att ligga och guppa i en båt. Men miljonerna har man kastat rätt ut i havet genom muddring. Och genom den här bassängen i Grönhögen där man la muddermassor och lät dem ligga i många år och kosta pengar. Sen kom vi till Näsby och fick uppleva den bästa cykelleden som finns att uppringa på södra Öland i alla fall. Och sen tog vi cykelleden för en gångs skull för att slippa den vidriga sträckan av 925 mellan Näsby och Gräsgård. Och det är alltså den här cykelleden som vi cyklar på nu. Som jag föreslår att du ska ta sommartid när trafiken är som värst. Ja, så cyklar vi förbi kungens lilla kåk där nere i Ottenby och såg kungen och vad heter hon nu då? Hon heter nu står det still. Kungen stod och joxade med trasan i alla fall och drottning Silvia heter hon ja.
hon satt på, ja, jag tyckte det var hon i alla fall. Hon satt nog och skrev någonting eller spelade någonting på en laptop. Eller möjligtvis att hon satt och spelade något dragspel, något sånt där durspel. Svårt att säga på avstånd. Och kungen, han, ja, ja, vet inte vad man ska säga. Inte skulle jag köpa upp honom till något fotbollslag, inte. Ja, nu är vi inne på sådana teorier som, ja, det krävs en ny film för att lösa de gåtorna som jag nu tar upp. Så att jag föreslår att du prenumererar på kanalen och tittar på någon film då och då. På allt tokigt som händer här på södra Öland. Allt roligt och allt mysigt och allt skönt också. Icke att förglömma. Så att för den här gången tackar jag för mig. Och jag önskar en härlig sommar. Nu är vi framme vid vägen som går tvärs över Öland mellan Degerhamn och Torngård. Tack för den här gången. Hej då.